I den här filmen ska vi titta lite på ett vittnesmål som kom in tidigt efter mordet 14.30 den 1 mars 1986. Och det är en man som befinner sig uppe på Malmskillnadsgatan där han gör en iakttagelse cirka en halvtimme före mordet. Så kopplingen till mordet kan möjligen vara svag. Men vi tittar på vad som står. Här ser ni att handlingen här är upprättad den 1 mars 1986. 14.30. Han hade på kvällen den 28 i andra varit på Rigoletto. Filmen slutade klockan 22.45. Han hade sin bil parkerad på Malmskillnadsgatan nära Johannes kyrka. Han gick trapporna upp från Kungsgatan till Malmskillnadsgatan. Det går även trappor upp från Tunnelgatan dit. Då han passerat dessa kommer det en man från det hållet. Han kommer att gå maskad till han kommer till sin bil. Mannen passerar, går vidare mot Kammakargatan. Maskad, år, maskad, lång, maskad, maskad. Här har vi då en man som har varit på bio, förstår jag det som, och den slutade då 22.45, fast det står i marginalen 22.50 här. Han hade parkerat på Malmskillnadsgatan nära Johannes kyrka och det är alltså en halvtimme före mordet och han passerar då de trapporna som mördaren en halvtimme senare kommer att passera uppför troligtvis. Och när han då går förbi de här trapporna så kommer en man därifrån. Men det verkar inte som att den här mannen springer. Och här är jag osäker, det står att han kommer att gå maskad till han kommer till sin bil. Jag fattar det som att det är uppgiftslämnaren. Men vad det står för här, det, varför det är maskat, hur han kommer gå, det vet jag inte. Mannen passerar, går vidare mot Kammakargatan. Och sen är det då en del maskat här. Jag tror kanske inte att detta har med mordet att göra. Det finns i alla fall ingenting som tyder på det utifrån vad man kan läsa i det här uppslaget här. Och frågan är vad det är som är maskat egentligen.